Från första Moseboks 16 kapitel, vers 13. Du är seendets Gud. Det är Hagar som ger Gud namnet seendets Gud. Hagar är Sarai och Abrams slavflicka. Hon blir gravid före sin matmor och hon straffas för det och hon flyr ut i öknen. I den kristna historien blir Hagar ganska ofta åsidosatt som slavflickan, medan man bland de arabiska ökenfolken och inom islam ser på Hagar som stammoder. Hon födde Ismael, Abrahams förstfödde. I första Mosebok kapitel 16 beskrivs hennes utsatta situation, hennes stund av prövning. När Hagar flytt ut i öknen möts hon av Guds ängel. Guds ängel lyssnar på henne. Hon möts av medkänsla. Och kanske är det här första gången hon, som är en slavflicka, möts av just medkänsla. Hagar möter någon som verkligen ser henne. Ängeln säger att Gud har hört hennes oro, ångest och klagan. Och Gud lovar att göra hennes ättlingar talrika. Och det kanske inte är något som vi på rak arm relaterar till idag. Men det löftet ger Hagar hopp om framtiden. Hon är i en situation utan framtidsutsikter. Och att få höra att hennes barn ska leva och deras barn ska leva ger henne hopp. Och Hagar ger Gud ett namn. Hon är en av väldigt få som gör det. För det brukar ju heta att ingen kan se Gud och leva. Men Hagar identifierar något hos Gud och sätter det i ord. Du är seendets Gud. Gud har sett Hagar i det som känns omöjligt. Det är sån som Gud är. Och det innebär att Gud ser oss i det som känns omöjligt. Gud ser dig. Vi ber med Psaltarens 31:a psalm. Till dig, Herre, tar jag min tillflykt. Svik mig aldrig. Du som är trofast, rädda mig. Lyssna på mig. Skynda till min hjälp. Var min klippa dit jag kan fly. Borgen där jag finner räddning. Ja, du är min klippa och min borg. Du ska leda och styra mig. Ditt namn till ära. Du ska lösa mig ur snaran de gillrat. Du är min tillflykt. Jag överlämnar mig i dina händer. Du befriar mig, Herre. Du sanne Gud. Amen. Må Gud välsigna din dag.